Faktaresistens, fejknyheter, kunskapsrelativism. Det har debatterats flitigt under vintern och våren om någonting allvarligt har hänt med kunskapsklimatet idag. Astrid Söderberg-Widding, hur bekymrad är du på en skala från 1 till 10? Någonstans i mitten skulle jag nog lägga mig. För visst finns det anledning till oro. Det är ju en helt ny situation, ett nytt medielandskap som vi befinner oss i. Där det finns möjligheter att på ett helt annat sätt än tidigare sprida systematisk desinformation till allmänheten. Och det är nytt. Sen är det ju också så att det är nytt att det på ett så oförblommerat sätt har kunnat göra sitt intåg i politiken. Att en av ledarna för en av västvärldens största demokratier kan sprida alternativa fakta utan att det egentligen händer någonting eller blir några effekter av det. Det är också nytt. Samtidigt så tror jag att man får ha lite ett historiskt perspektiv på det hela, och då får man också akta sig för att rekonstruera något slags guldålder som ju aldrig har funnits, där kunskapen skulle ha varit varmans egendom och på något sätt allmänt tillgänglig och oemotsagd. Motsatsen till faktaresistens skulle kunna kallas faktatillit. Det är åtminstone namnet på en satsning som Stockholms universitet gör just nu. Varför gör SU den här satsningen? Vi ser det som viktigt att gå ut och gå emot aktivt, komma med ett motgift till faktaresistens, till begreppet faktaresistens. Och som universitet så har vi ju som ett av våra kärnuppdrag detta att sprida kunskap och sprida den både genom våra utbildningar och till omvärlden, men också att utveckla ny kunskap. Och då vill vi också förmedla en tillit till denna kunskap som vi producerar. Du skulle säga att universiteten har ett särskilt ansvar i den här frågan? Universiteten har absolut ett kärnuppdrag och har haft det som vi kom till. Det är ju vår främsta uppgift att utbilda kritiskt tänkande och också att kunna granska fakta och att ta till sig ny kunskap och även producera ny kunskap. Men hur kan då enskilda forskare bemöta kunskapsmotstånd där det verkligen finns? Jag tror att det främsta som forskare måste göra är att göra det man alltid har gjort, nämligen att forska och att producera denna nya kunskap som kan förmedlas. Och också naturligtvis att utbilda, det är minst lika viktigt, och att locka till sig nya generationer av unga människor till högre utbildning. Men också då att försöka vara lite uppfinningsrik och att hitta nya vägar och nya kanaler att nå ut till allmänheten. Det tror jag är otroligt viktigt, och att vara uppmärksam på också det förändrade medielandskapet som finns och använda det för att sprida forskningens resultat. Är du hoppfull? Jag är hoppfull trots allt.